allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Och en ny video där jag testar massa nytt smink. Jag hade inte planerat att göra en sån här video. Och sen hade jag tänkt göra olika video för olika saker. Men jag ville testa allting idag, så jag tänkte att jag helt enkelt köpte det. Bland annat så har jag Fenty Beautys nya concealer. Jag har en Natasha Denona palett. Jag har nya grejer från Makeup Store, L'Oreal, By Terry, Body Shop, massa grejer. Jag har också ett par nya fransar från Sweetlashes som jag aldrig har testat innan. Så, jag är jättetaggad på dagens video. Om ni inte redan prenumererat på min kanal, glöm inte bort att göra det. Annars har jag inte mycket mer att säga, nu kör vi igång. Jag kommer sätta på det lite, zooma in det lite och sen kör vi helt enkelt igång. Okej, jag satt i en jättekonstig vinkel, men nu kör vi helt enkelt igång. Jag har massa nytt att testa. Jag har lagt på lite primer på mitt ansikte för jag känner mig lite torr. Och det är i alla fall Hangover från Too Faced. Som ni ser, den är som helst slut. Jag älskar denna. Och jag vet också att den funkar, så det känns bra. Jag kommer börja med att gå in med den foundation. Och idag hade jag tänkt att testa L'Oreal Paris Infallible 24 Hour Fresh Wear. Och det här är den nya Infallible parfymen, tänkte jag säga. Foundationen, och jag har den här i färgen, nu ska vi se, Ivory till och med, 20 Ivory. Och jag tog den ljusaste, jag har beställt den här från Look Fantastic. När den kom dit, den var där lite snabbare än i Sverige, men nu har jag sett att den har rollat ut på svenska hemsidor också. Så jag gillar Infallible super super mycket, den gamla. Problemet med den är bara att den oxiderar typ 3 nyanser. Omöjligt för mig att använda den, vilket är jättesynt för den sitter jättefint på huden. Så jag ser så mycket fram emot att testa den här idag. Och vi får se helt enkelt hur den känns på huden. Vad gillar ni förresten, mina gröna naglar? Jag tycker bara att de är så himla fina, är de inte det? Det är Depends sån här hybrid, alltså gel hybrid typ. Jag tycker de är så himla fina bara. Mm, I love it. Om den inte oxiderar så tror jag färgen kommer kunna vara ganska bra. Och eftersom jag då vet att den oxiderar, då lägger jag ut lite här på min hand nu som jag kommer att smeta ut så här. Och när jag väl har gjort hela min basen, då ska vi kolla och göra ett litet oxideringstest. Något annat som är nytt också är det här. Det här är faktiskt en Look Fantastic svamp. Jag har varit och blött den, den kom i den här förpackningen. Och det här är en svamp som vi fick från Look Fantastic, en av de senaste boxarna som jag har velat testa ett tag. Och den är verkligen supermjuk, den påminner mig väldigt mycket om Real Techniques svamp. Både i storlek, i squishiness och så såklart vad ska man säga, formen liksom. Så, nu i alla fall testar vi och smetar ut den här foundationen. Det första jag kan säga är att jag skulle inte ha väntat med att blända ut den, för den torkar ner ganska snabbt. Vilket jag tycker är lite konstigt eftersom det är en, ska man säga, en fresh nude. Då tänker jag att den är ganska dewy liksom. Okej, vad ska jag säga? Älskar svampen. Jag undrar om den här svampen går att köpa på Look Fantastics hemsida. Om den gör det, då kommer jag köpa fler. Den här kändes jättebra. Jag ser fram emot att se hur den håller formen efter några tvättar. Det är mitt största problem på senaste, att mina favoritsvampar går sönder efter en tvätt och jag är väldigt, väldigt försiktig. Foundationen ser jättefin ut. Medium täckning. Som ni ser, mina rödheter här på kinderna och det går igenom lite rödheter, men alltså min rodnad går igenom lite. Inget superstort problem. Tycker ändå att den är. Den ser väldigt, väldigt fräsch ut. Färgen ser väldigt, väldigt fin ut. Och spontant, utan att ha lagt lite bredvid, så ser den inte ut att oxidera speciellt mycket, om ens något. Den gamla Infallible, den andra, den oxiderar ju så mycket så jag vet inte ens vad jag ska så. Foundationen ser i alla fall super, super fin ut verkligen. Amazing! I like it! Sedan ska vi såklart gå vidare och det gör jag med Fenty Beautys Pro Filter Instant Retouch Concealer. Och den här köpte jag nu i Stockholm på Sephora i Täby. När jag var hos min kompis Elin så sprang vi en sväng i luring till Sephora och då köpte jag den här bland annat. Och jag valde den här i 130. Jag tyckte att det var jättesvårt att välja färg av den anledningen att det fanns så himla många. Jag tror att de har släppt 50 nya färger utav Fenty Beautys concealer och jag tyckte det var jättesvårt att välja en färg. Så jag gick på här lite på måfå och jag hoppas att det är en bra färg. Väldigt oklart. Jag har testat Fenty Beautys foundation tidigare och inte tyckt om den. Oh, it's so fancy. Färgen ser spontant bra ut nu när jag så här. Så att jag hoppas att det här blir bra. Det här är alltså 130. Den kommer i en sån här schysst, jättefin, det ser ut som en mini foundation, ser jättefin ut. Verkligen.
Så jag är taggad på den här faktiskt. Jag har hört bra och dåliga saker. Doe-foten är liten men ganska konstigt formad. Den är lite som en kon. Men vi kör igång. Färgen ser bra ut. Kanske något ljus, ärligt talat. Men inte superfarligt. Jag tar ett öga i taget. Och den här lilla svampen den andra sidan. Det är svårt att se sexy ut när man lägger concealer alltså. Jag ska bara lägga lite till här nere. Det känns som att jag la det mesta längst upp liksom. Den här concealern påstår att den är crease proof och det tycker jag är bullshit. Det finns ingenting som heter crease proof. Men spontant då, om ni ser, jag tycker det är dålig fokus idag, men den har täckt bra. Jag tycker att den är lite för ljus. Det kommer nog se bättre ut sen när allt annat är på. Och nu har jag bara lagt under ena ögat. Ser bra ut, medium täckning ungefär. Inte lika hög täckning som till exempel Too Faced Multisculpting eller Tarte Shape Tape eller någonting annat, Super Duty. Men jag tror att överlag så är det här någonting som de flesta skulle tycka om, den här typen av täckning. Den andra är ju väldigt, väldigt mycket täckning. Men jag ska lägga concealer på resten av ansiktet, som ni ser nu antagligen. Och så ska vi se hur den applicerar. Spontant tycker jag också att den känns väldigt lite. Men vi ska se hur creaserna är när jag har lagt på resten. Jag ska lägga lite ögonskuggsbas sen när jag lägger min ögonskugga. Men jag lägger lite där bara för att vi ska få en helhetsbild hur concealern ser ut liksom innan så. Och spontant, den ser jättefin ut tycker jag. Jag ser jätteflawless ut. Jag är väldigt, väldigt mörk precis i mina så här inner corner eller vad man säger. Men jag tycker att den har gömt det bra. Och den har täckt väldigt fint. Den sitter väldigt, väldigt skönt. Den var väldigt enkel att blända. Bara bra saker. Det enda hittills som jag har någonting att säga till om då är ju att den inte har riktigt tillräckligt mycket täckning för mig. Men det ser ganska fint ut med den här foundationen måste jag säga. Eftersom den inte riktigt är alltså som en vägg liksom. Utan att det är mer... Ja. Däremot så ser jag ju det direkt. Jag vet inte om ni ser det. Jag hoppas att ni gör det. Den har ju lagt sig i mina linjer direkt. Men det var ju det här jag menar att... Jag skiter i det här med creaseless. Det handlar om hur de ser ut efter att de är satta i mina ögon. Och jag är inte den som är den. Vi har rynkor allihopa under ögonen. För att vi har ett ögonlock under ögonen. Och det är helt okej. Och det är så. Jag bara, den har lagt sig ganska rejält i mina små rynkor. Men det är okej. Jag ska blända ut den givetvis och sätta den. Och det gör jag inte med ett nytt puder utan jag använder mitt Vichy Dermablend. Jag sätter det och sen så kan vi prata lite mer om jag tycker att jag har ändrat någon åsikt. Så nu har jag satt concealern och den ser verkligen jättefin ut. Jag tänkte att jag skulle passa på att ge en liten shoutout här. Den här penseln använde jag nu när jag satte lite under ögonen. Bara lite grann. För att jag vill se hur concealern klarar sig utan alla sådär vanliga baking-grejer och sådär. Det här är några borstar som jag fick nu. Om ni har sett min kanal så var jag ju på DC Expo. Förra veckan, eller ni såg väl de här videorna i alla fall förra veckan. Och då fick jag de här, och nu kan jag inte uttala det här märket tyvärr. Men det är i alla fall ett salongsmärke som heter Amélie Soleil. Eller någonting liknande, antagligen inte så. Jag länkar dem här nere. Och de här är verkligen super fina. Jag är jätteglad, det här är inte riktigt alla, jag tror att det är en eller två till här i. Jag tycker jättemycket om dem i alla fall, jag kommer använda dem så mycket jag kan. För jag håller på verkligen att testa ut dem nu. Men jag ville bara ge dem ett lite extra shoutout för de är jättefina borstar verkligen. Och de är verkligen, kvaliteten är outstanding verkligen. Så, concealern i alla fall super imponerad. Jag ser fram emot att testa den mycket mer. Jag ser också fram emot hur den syns resten av dagen. Färgen ser bra ut på mig. Nu när jag har satt allting och jag har fått den mer sådär, så här kommer min bas se ut idag. Så känns den bra. Däremot så tror jag att den här foundationen har oxiderat lite. Så nu då lägger jag en liten plutt på sidan där. Och sen kommer jag dra den rakt över. Ser ni där att den har oxiderat ungefär... Eller torkat ner, det beror lite på hur man ser det. Men ungefär en halv shade. Och på mig själv, nu när jag bara sitter här och tittar... Så tycker jag att det ser bra ut ändå. Nu har jag ju precis massa studielampor bredvid mig. Jag har min fina sminkspegel här bakom mig. För övrigt kan ni vinna en sån här på min kanal just nu. Jag länkar tävlingen här uppe någonstans. Och om jag tittar i den. Där har jag lite andra ljusinställningar liksom. Om jag tittar i det som är naturligt ljus. Så tycker jag att färgen ser väldigt, väldigt bra ut. Så att det gör ingenting att den oxiderat just idag. Men det är inte ett bra betyg tycker jag att en foundation torkar ner så mycket eller oxiderar så mycket beroende lite på hur man ser det. Nästa grej som vi ska testa idag är någonting som jag har köpt på mitt jobb. Jag jobbar ju på Body Shop som ni vet och jag har köpt Brow Sculpt 3-in-1 Contouring Brow Pen. Och det här är alltså en brynprodukt med penna, gel och puder. Och jag har inte testat den här.
på mig själv, men jag har testat den massor på andra människor som ni kan förstå. Och det här är en produkt som jag blev extra sugen på mitt jobb för att det är så extremt många som pratar om den här. Så den liksom delar sig på olika stället. Här är alltså pudret till exempel. Ska vi se. Är det här uppe? Nu ska vi se, jag måste tänka. Här nere är bryngelet. Och någonstans här i mitten, nu ska vi se, där är pennan. Och pennan är en ganska tjock variant. Så jag vet inte riktigt vilken del jag kommer använda då. Kanske allihopa, eller kanske bara en eller två. Vi får se, jag börjar i alla fall hur som helst med bryngelén och bruschar igenom mina bryn. Och jag tror att den här färgen är ganska varm, men jag ska ändå använda den, tänkte jag. Bryngelén var faktiskt inte så varm som jag trodde att den skulle vara. Och anledningen till att jag använder bryngelén först är för att jag vill att man ska se, eller jag vill veta hur pigmenterad den är. Annars brukar jag lägga bryngelé sist. Men jag kanske får gå över och vara med bryngelén i slutet. Men jag vill se färgen, pigmenteringen och framförallt om det är någonting som jag känner att det är bara det jag vill ha idag liksom. Nu ska jag låta den torka lite grann innan vi går in med nästa steg. Jag tror att vi ska börja med att testa pennan lite. Och den är ganska stor kan jag säga på en gång. Alltså spetsen är ganska chubby. I mina bryn så går det ganska bra. Nu ska jag nysa tydligen. I mina bryn så går en så här ganska chubby penna bra. För att jag har så breda bryn. Jag har så mycket bryn liksom. Men om man har lite mer. Vad ska man säga. Lite mer försiktiga bryn eller vad man ska kalla det. Då kanske inte det är det bästa ändå. Alltså om inte annat så är det väldigt smidigt att allt är med. Färgen är lite för varm för mig. Hade jag varit brunett som jag har varit tidigare givetvis, då hade jag nog gillat färgen lite mer. Jag gillar dock ett väldigt starkt, starkt svart, hårt bryn. Det är inte allas grej, men jag gillar det. Men jag tycker ändå mina bryn känns fina. Alltså jag skäms inte av att gå ut så här. Jag kommer gå ut så här. Jag kommer åka till jobbet så här. Så att det känns bra. Produkten i sig fick jättebra betyg. Det är bara min vana av produkt som inte är the best om man säger. Sedan har jag två saker som jag kan använda, jag vet inte riktigt hur eller så jag ska använda. Det första är det här, är HD Brows från Look Fantastic. Och den här fick vi i en av de första luckorna i Look Fantastic-kalendern 2018. Har varit väldigt taggad på att testa den här, men det har inte blivit det. Sedan köpte jag också den här nu när vi var i Stockholm. Och jag har velat ha den här ett tag för att jag tycker att det är himla smart, draget av Makeup Store. Det här är Makeup Stores Duo Shading Smog. Och alltså smog har ju varit the OG, vad ska man säga, contour shade för massor av människor. För övrigt älskar jag Makeup Stores, jag vet inte om det här är ny förpackningar eller om det bara är den här som har de här förpackningarna. Men jag älskar det. Men de alltså, för det första har de det här, väldigt snygg förpackning, älskar det faktiskt. Och det är alltså en duo. Och den här duon har alltså shaden smog som är en contourfärg och en highlighter som inte, jag vet inte om den heter också smog då eller vad det är. Också en stor spegel i vilket jag uppskattar. Hur som helst så har inte jag testat en highlighter från Makeup Store på många, många år. Och jag älskar smog, men jag har inte haft smog heller på flera år på min kollektion. Så det ska bli jättekul, så den här köpte jag och den kostade 275, vilket jag tycker var ganska schysst pris. Jag börjar med att lägga färgen smog då, där jag kontorar. Jag brukar inte kontora så himla mycket, men jag gillade verkligen tanken bakom det här, så jag kände att jag behövde testa den här. Jag tyckte så, och jag tycker väldigt mycket om Makeup Store så. Vad ska jag kontora med för något? Jag tar en stor ifrån färg istället och gör en lite mjukare kontor. Eller shading. Mm. Jag älskar den här borsten ifrån färg, alltså den är så bra. Det är nummer 100. Jag gillar smog precis som jag alltid har gjort. It's all good. Innan vi går vidare med highlighten så vill jag ha ett litet bronzer och ett litet rouge. Och ingen, alltså det känns inte som att jag har en bronzer i den här. Det är liksom en ganska kall brun och sen är det mest rouge och highlighter. Men jag tar den här lite typ orange liknande grejer. Vad ska jag ha på ögonen? Jo, men det går bra. Och lägger lite som lite blush. Väldigt fint blush faktiskt. Bara för att det inte fanns någon jättebra bronzer så tar jag bara den här ifrån Carly Contour. Och en av de här borstarna då som, från Amelie som är Powder Bronzer Brush. Och jag tar bara lite mer här uppe i pannan framförallt. Sedan tar jag då highlighten ur den här duon ifrån Makeup Store och highlightar mina kindben. Mm, mesig. Kom igen, Makeup Store, come through. Mm.
Jo då, men här har vi det nog. Det tog lite tid, but we're getting there. Färgen är jättefin. Det här var en jättebra sån här mes highlighter tänkte jag säga. Alltså en riktig, om man är blek och så. Superfin färg om man är blek, superfin överlag. Det tog bara lite uppbyggande innan man kom dit som jag ville komma till. Jag måste säga att jag ändå gillar basen ganska mycket, eller väldigt mycket. Jag tycker att det ser väldigt fint ut. Brynen är inte perfekta, men det är ju nog inte produktens fel, det är nog mitt eget. Så jättefint. Nu ska jag ta lite setting spray, för det här är ju inget wear test då, jag ska ut till jobbet. Så jag tar lite Glam Glow setting spray som jag håller på att ta slut på, och den här tycker jag jättemycket om. Så, nu har jag också satt på lite ögonskuggsbas, och idag använder jag faktiskt Soft Ochre Paint Pot ifrån MAC. Och det är helt enkelt för att det är den basen jag känner allra allra bäst av alla jag använder. Och jag ska inte göra något superavancerat eftersom jag snart, jag har ganska bråttom nu, ska till jobbet. Men idag ska jag testa någonting som jag har varit taggad på jättelänge. Och av en slump så sprang jag på den här när vi var på Sephora i Täby i förra helgen då. Och det var så kul, jag ville testa den här Sedinona hur länge som helst. Och de har inte det på Täby centrum, vilket gjorde mig lite ledsen. Men då sprang jag på den här, ni vet den här lilla sektionen där de har massa små saker. Och det här är alltså Natasha Denonas Mini Sunset Palette. Och jag bara, oh my god, har ni sett något sötare? Kolla! Perfekt storlek, och gillar de här så kommer de här bli perfekta att resa med. Det här är verkligen superfint. Det är två matta och det är tre skimriga. Och jag tänker helt enkelt att vi har någon varm smoky eye historia liksom. Och jag är supertaggad, för jag har aldrig testat Natasha Denona innan. Och om jag gillar de här mycket så kommer jag helt klart investera i en stor så småningom liksom. Men nu kör vi igång. Jag börjar med att ta något stort och fluffigt. Det här är bara en M4573 ifrån Morphe. Och jag börjar med den här alltså matta, lite ljusare skuggan. Oh, ordentligt med kicka på den. Det blir bra. Pigmentation. Superfin första mattfärg. Alltså, jag gillade inte den här borsten. Nope, nope, nope. Jag behöver den här. Jag ska bara kolla så att den är ren. Så att jag inte lägger typ blått på mig. Det här är Sigma E40. Min absoluta favorit. Den måste vi använda. Ja då. Här har vi det. Sedan tar jag en betydligt mindre borste, det här är Morphe's M321 och jag tar den här mörkare bruna. Den här första bländade som en liten dröm, och jag lägger den här ute. Jag tar en soft eyeshadow brush från Kix istället och packar på lite här ute och bländar in lite längre ner i creaset. Okej, så idag är jag tydligen en basic bitch. Jag är helt okej med det. Det är fan sjukt vad jag underskattar ett varmt smoky eye. Det är så jävla fint och snyggt och sexigt på typ alla. Så att, eller brun, det behöver inte vara ett varmt brunt smoky eye, men ett smoky eye liksom. Bara ett enkelt och lätt. Superlätta, de matta var så himla lätta att jobba med. Inga konstigheter överhuvudtaget. Nu tror jag att jag kanske gör en blandning mellan att pilla lite med fingrarna och pilla lite med borstar. Men jag kommer ta, jag tror att jag hoppar den här lite mer röda idag. Utan jag kör den här på locket och den här i mitt inner corner tror jag. Och jag börjar med att ta, åh! Holy motherfucker. Det där var en sjukt vacker shade alltså. Jag tar den ljusaste skimret och lägger den här i mitt inner corner. Yes. Alltså den här ögonsminkningen tog kanske 5 minuter att göra. Fantastiskt fin på alla sätt och vis. Jätte superfina skuggor. Verkligen. Bara bra grejer. Spontant med Natasha Denona. Jag är så glad att det var bra. Priserna är ju helt sjuka. Men jag ser mycket fram emot att testa mer från Natasha Denona. Så det kommer ni säkert få se i framtiden. Jag kommer sätta på mig ett par fransar nu. Och det här är Swede Pro Lashes i stylen Mads. Och de här vet jag inte riktigt när jag har köpt eller så. Jag tror att jag kanske fick dem här ifrån min kompis Louise någon gång när vi skickade lite saker till varandra. Men jag är lite osäker, men i så fall tack vis. Så jag sätter på med dem, jag berättar lite hur de var sen. Och sen helt enkelt så är det läppar kvar. Så nu har jag satt på fransarna, och det här var alltså Mads ifrån Speed Lashes. De är väldigt flörtiga och väldigt fina, men de var jättesvåra att sätta på. Alltså nu när de väl sitter på så sitter de ganska bekvämt och de sitter ganska fint. Men de sitter alltså de var jättesvåra att få på, och jag vet inte om ni ser det, men de har en väldigt så skarp kant
Nej, jag vet inte. De andra fransarna som jag har testat ifrån Speedlashes har varit lite bättre, måste jag säga. Men inga dåliga fransar, men de andra har varit lite bättre. Kanske blir de här också bättre efter några användningar, jag vet inte. Men, nu börjar jag närma mig slutet. Jag hade ingen ny läppprodukt, men jag har en ny färg av en läppprodukt. Och i november så fick jag hem de här läppstiften ifrån Jane Airedale. Och det här är det för en Jessica som jag ännu inte har testat, så jag tänkte att jag skulle göra det idag. Och de här är jättebekväma, och anledningen till att jag blev taggad på att använda just den här är för att i helgen så var vi som sagt på Daisy Expo, och då var Jane Airedale där, men vi fick tyvärr inte med oss någonting hem, men jag var ju väldigt imponerad av de grejerna som jag har fått hemskickade tidigare, så att den här tänkte jag i alla fall att jag skulle testa idag. Holy pigment, jag har inte för mig att de här... Den andra har inte så här pigmenterat, tror jag. Men den känns väldigt bekväm. Väldigt fin. Färgen tycker jag passar till det här. Så jag är jättenöjd. Jag ska zooma ut det lite. Jag ska släppa ut håret. Och sen så wrappar vi upp den här videon. Och nu är jag alltså färdig. Alltså det som jag är mest imponerad över är Natasha Denona paletten. Den här testvideon var inte lika... lyckade, vad ska jag säga, som det har varit hittills. Så jag är ganska så här glad över det också. Men jag känner mig jättefin. Ingen av produkterna var speciellt dåliga. Det var mer så här personlig preferens. Det bästa av allting förutom Natasha Denona måste jag ändå säga är svampen. Jag är jätteimponerad. Så look fantastic, hook me up med några till. Jag älskade dessa. Så jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga. Alltså sminket var bra. Jag är jätteglad att framförallt skimmerna här från Natasha Denona var så himla fina. För att det betyder att jag kanske kommer vilja köpa någon mer i framtiden. Det kanske är dumt att de var bra, så att jag kommer vilja köpa mer. Men jag tror att jag kommer vilja det. Så jättekul, gud vad blek jag ser ut. Foundationen ser inte någon roligare ut på mig än när jag började. Den har oxiderat lite, det var vi ganska tydliga med på oxideringstestet. Concealern känns bra, men jag ser att den har lagt sig lite i mina små rynkor. Jag tror att det kan vara så att det är för att jag satte den för lite. Men hade jag satt mer så känner jag att det hade blivit kakigt, så att lite oklar situation, men det är ändå där vi är. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon, jag vet att ni älskar när jag testar nytt smink, så glöm inte bort att stanna kvar på kanalen, prenumerera och vara med i tävlingen där jag tävlar ut en sminkspegel ifrån Mirror Mirror. Så tack så mycket för att ni tittade på den här, ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!